Ja, idag beslöt BoIS att göra en förändring på tränarsidan och du Patrik Johansson tar över. Du är ju klubbchef också, sportchef. Det var väl givet att du med din tränare bakom skulle ta över? Vi ska göra det här eller? När styrelsen sammanfattade hela situationen, om man säger så, tog alla delar i beaktande om var och snabbt kanske vi behövde agera som klubb. Och såklart så har ju min bakgrund spelat in också, såklart. Men ja, det var de delarna. Men om det var givet, det är väl svårt att säga. Det var ju en oerhört... Det är alltid tråkigt när sånt här händer, när man behöver skiljas åt, så att säga. Men när nu det väl är gjort och det väl är sagt, så handlar det otroligt mycket om att fokusera på den matchen som är på måndag. Gabriel Munk, BoIS-ordförande, sa ju att i och med du fanns i föreningen så kunde man lösa detta kortsiktigt. Hur ser du själv på det som du är ju sportchef och ska leta ny tränare? Hur blir det här fortsättningen? Nej, men det här är ju tills vidare, och sen så är det ju ett jobb för styrelsen och om jag är med på något hörn där när det gäller att fatta beslut om vad tills vidare betyder. Det återstår ju att se, men det är klart jag har ju lång erfarenhet och varit med länge i fotbollsbranschen, och det var ju inte riktigt kanske det här jag tänkte när jag gick in i BoIS här i våras som klubbchef och sportchef. Men nu är situationen den, och då får vi utgå från det och klubbens främsta för ögonen och fokusera på assyriska matchen. Kommer du göra några förändringar här nu inför assyriska? Har du hunnit fundera? Jag har väl haft några korta funderingar, men det bygger mer med utgångspunkt från att man gör saker och ting med utgångspunkt från där man själv har varit och den erfarenheten man har. Och jag försöker tillföra energi med en ny röst är kanske en av de första sakerna som sker. Sen andra saker, det ska jag försöka sätta mig in i här nu på kort tid och se vad det är för någonting utifrån de matcherna jag sett. Om det är någonting som man verkligen ska ta fasta på direkt inför en syriska match. Du var väldigt aktiv här med linjen. Du hoppade och studsade och följde med. Var det här roligt igen? Ja, det är klart. Alltså, jag har ju varit tränare i många år, och det är skoj att vara ute på plan. Det är skoj att vara nära den verksamheten. Inget snack om den saken. Men det är också min stil, det är också min personlighet att vara sån. Och sen är det såklart man anstränger kanske den sidan och lyfter fram den sidan lite extra mycket nu också. När man vill tillföra energi.